Vill du ha kaffe? Nej. Okej. Jag sitter här med Louise Epstein och två koppar kaffe. Och jag har hört en intervju med dig i radion. Alltså det är som så i radion att om man inte har någon annan och intervjuar så tar man någon annan från radion. Det kan hända, ja. När det är bråttom. Ja. Ja. Och, eller när någon från radion kanske har något speciellt att berätta. Ja. Mm. Ja. Jag satt en gång på min lokala kaffeställe i Köpenhamn och drack kaffe och det var en söndag och så ringde någons telefon och så inleddes ett telefonsamtal som jag inte kunde låta bli att höra där vederbörande sa okej, imorgon 8:30 men är det du som ska intervjua mig eller jag som ska intervjua dig? Mm. De arbetade tydligen bägge två på radion. Men jag har hört dig säga själv att du har en röst i radion som man inte är van vid att höra i radion. Ja, det är sant. Ja. Mm. Men folk vänjer sig. Folk vänjer sig. Men var det någon reaktion på det när du började? Ja, det var hat och kärlek. Och det är det fortfarande. Och hur har dina reaktioner varit på reaktionerna? Ja, men det bara är så. Ibland... Ja, vad ska jag säga? Alltså, ibland reagerar jag inte så mycket. Ibland blir jag ledsen och ibland blir jag glad. Och sen tänker jag att jag är bara jag. Jag kan ändå inte bli någon annan. Så att det går inte, det är inget... Alltså, rösten är ju en själv. Vad ska jag göra åt min röst? Man kan inte göra så mycket. Eller hur? Jag blir intervjuad här av Radio Stockholm. Och då sa reportern... Aha, Louise Epstein kommer. Då kommer det många. Ibland kommer det många. Ja. Ja. För att det är vissa som reagerar negativt på din röst. Ja, men det måste jag ändå säga att majoriteten är väldigt kärleksfull. Ja, och, ja. Men det framgick mycket tydligt när jag talade med den rapporten från Radio Stockholm att du också har väldigt många fans. Ja, fans har jag, och det har jag. Ja, groupies. Jo, men det kan vara så här. Nu får jag berätta. Är det en som vill protestera? Vill du protestera? Nej. Men det kan vara så här att när jag är ute och kanske jag går och handlar så kanske jag säger hej till expediten och så säger hon hej tillbaka och sen säger jag trevlig affär och sen så kommer det fram en människa och säger åh, är du Louise Epstein? Det är så roligt. Och det händer ofta, det händer varje vecka. Och det har till och med hänt någon gång när jag var på ett badhus och tillsammans med en vän och vi stod i duschen och det var tjejsnack, du vet, man pratar om sina innersta tankar, tjejsnack. Då kom det fram en lyssnare och sa hej, är du Louise Epstein? Och du var helt naken? Ja, jag var helt naken. Ja. Hur tog du det? Jag sa hej, jag är Louise Epstein, hej, sa jag. Wow. Wow, applåd för det tycker jag. Ja. Alltså jag blir lite blyg när jag ska prata om det här. Ja. Ja. Rent allmänt, du som är van vid att intervjua folk. Det känns jättekonstigt när någon ska intervjua mig, kan jag säga. Det känns inte alls bra. Det känns jättekonstigt. Är det så? Ja, för jag vet inte. Jag är inte så van vid det. Hur mycket ska jag berätta? Ska jag liksom... Men jag berättar. Jag svarar på dina frågor. Men nu får du fortsätta med din fråga. Jag tänkte att vi kanske skulle ta en fråga från publiken. Därför att det är väldigt modernt med... Alltså jag är performancekonstnär. Right? Ja, det har jag förstått. Jag är ju inte... Jag har ju inga kvalifikationer att arbeta på Riksradion eller på TV. Så jag sitter här och låtsas. Och eftersom vi har ett konstsystem som är väldigt elastiskt så är det då någonting som man kan liksom stoppa in i konstsystemet. Sen kan man snabbt ta det ut igen och så åka tillbaka till Köpenhamn. Men det är då som inom performancekonsten så är det liksom interaktivitet med publiken. Det är A och O och därför skulle jag därför nu kanske höra om det kanske finns en fråga bland publiken. Handen upp i så fall. Vi har en fråga från herrn på andra raden. Hur fick du jobbet på radion? Det var mina idéer. Mm.
Ja, på ett tidigt stadium. Jag och min kollega och vän Anna Thullberg, när vi gick på Dramatiska institutet, så hade vi en idé. Och så tänkte vi, det här är en bra idé. Så gick vi upp, vi lyckades komma in och så frågade vi vem är chef. Så sa de, där är chefen, sitter där borta. Okej, så knackar vi på, så har vi en idé. Kan vi få göra den här idén? Ja, sa han, det är en bra idé. Så gick det till. Och det programmet handlar faktiskt om något som passar här. Det handlar om parken. Parken och samhället. Vilken sorts park ska vi ha? Och vad berättar det om vår tid? Och så gjorde vi ett program. Och då hade vi inte lärt oss det här att man måste mäta tid. För alla radioprogram måste vara exakt rätt längd. Och dagen före vi skulle mixa programmet så insåg vi att det var 10 minuter för kort. Det är jätteoproffsigt. För vi hade gått på den här konstnärliga radioproducentutbildningen på Dramatiska institutet. Det var väldigt viktigt med konstnärligt uttryck, personligt berättande, lekfullhet, experiment. Men det här att mäta tiden, det var helt främmande. Det var 10 minuter för kort. Det är inte okej. Det är jättedåligt när det är ens första uppdrag för Sveriges Radio program för kort. Vad ska de göra? Sända pausmusik? Det går inte. Och då kom vi på att enda lösningen, det är att skriva texter. Så då fick vi skriva personliga texter om våra minnen och våra känslor inför de här parkerna. Och det blev ett radioprogram. Så kan det vara. Det är sant där. Ja. Men du kan väl visst jobba på Riksdagen. Jag tycker det är alldeles för få programledare som är som du. Det skulle vara ju underbart. Du känner inte mig. Du vet, nej, du vet. Men alltså, jag tycker det. Louise, vi har ett snett förhållande på det viset att jag har känt dig 15 år. Men du har bara känt mig 5 år. Men jag är expert, jag har sett det här. Du vet hur man gör. Du kan berätta en historia som har en poäng. Du är liksom personlig och lite udda. Jag tycker man kan ha det på radion. Så det är att du bara är ditt konstcirkulation. Jag är inte så säker på det. Min chef sitter där i publiken också. Hallå. Fast det kanske jag skulle ha sagt, men jag menar, det var kanske dåligt. Okej, du får fortsätta. Jag tror att du menade väl. Jag menar jätteväl. Jag tror att du menade väl. Vad tycker du om Lars-Erik Larsson? Ja, det är bra. Det är, men bra, det, ja. Det är liksom lite långsamt och så, ja. Men det är bra. Bland publiken, hur många är det som känner till vem Lars-Erik Larsson är? Handen upp. 4,5. Jag tänkte att det kunde liksom vara en test på om vi har en bildad publik. Men det här med bildning, nu har vi ändå på att förändras, gör inte det? Hur då? Alltså att det som är bildat för dig, det kanske inte är bildat för dig. Alltså det varierar. Jag tror att vi har en mycket mer flexibelt bildningsbegrepp just nu. Hur många i publiken känner till go-to crew? Handen upp. Nej, vi har inte det andra bildningsbegreppet heller. Men vad är go-to crew? Det är något med rap, tror jag. Du tror det? Jag tror det, ja. Alltså var det bara något jag hittade på. Ja. Lars-Erik Larsson, den fantastiska kompositören från Helsingborg, han var far till min rektor, eller vår rektor, man har ingen personlig rektor, vår rektor på Linebergsskolan i Helsingborg, mest känd för pastoralsvit, alltså det var på den tiden. Jag kommer ihåg när Lars-Erik Larsson dog, och då sa den reportern på Ekot, som på den tiden hade hand om kultur. Alltså de få gånger Eko talade om kultur. Så det var liksom, Lars-Erik Larsson är död. Och jag tror det här var mitten på 80-talet. Kan det stämma? Kan man stå här? Det var tiden. Lars-Erik Larsson. Det brukar liksom... jag tror det är lite gammal kassett. Jag tror det var mitten på 80-talet. Och inte nog med att då man sa att Lars-Erik Larsson var död. Klassisk musik, så de väntar alltid liksom att det tar längre tid för en kassett med klassisk musik att starta än en popkassett. Men så berättade de då lite om Lars-Erik Larsson. Alltså det var ju en del av Ekonyheterna, så det var 30 sekunder kanske. Men då tonade pastoralsviten upp där i Ekot. Det var mycket vackert. Och det här pastoralsviten, det är det som Lars-Erik Larsson är mest känd för. Men det är inte det vi ska prata om. Vi ska tala om Louise Epstein. Och med Louise Epstein, och vi tar fler frågor från publiken. Ja.
Hur hänger du med? Hur uppdaterar du dig? Ja, det är den ständiga frågan hur jag hänger med. Jag hänger med och jag hänger inte med. Men jag läser alla delarna i tidningen. Jag läser sporten, jag läser ekonomin, jag läser kulturen, jag läser utrikes. Jag läser fortfarande böcker, för jag gjorde väldigt många radioprogram om böcker. Och då fick jag en överdos av skönlitteratur. Men jag läser böcker, jag läser ganska många böcker. Och sen tycker jag jättemycket om att någon gång få lov att läsa en fransk dagstidning. Och då känns det som jag hänger med jättemycket. Men det gör jag inte så ofta. Och sen brukar jag, så har jag en son. Eller jag har barn. Och ibland så frågar jag mina barn. Hur många barn? 3. Okej, men varför favoriseras denna son? Nej, men det är inte så. Är det för att han talar franska? Nej. Ingen har favoriserat. Du sitter där hemma vid havregrynen och pratar franska med son och de andra känner sig utanför. Nej. Det gör jag inte. Jag frågar också barnen om olika saker för att hänga med. Det är ju inte bara att hänga med mig själv, utan det är också att hänga med andra. Så jag diskuterar jättemånga saker med dem. Och med deras kompisar och med olika vänner. Och jag ringer till vissa kompisar för att fråga, vad ska jag läsa nu? Vad tycker du? Och sen så försöker jag också hänga med i mina egna tankar. Och det är någonting helt annat. Och då går jag runt en sjö. Jag går runt samma sjö. Det är jättetråkigt. Men det är därför det är ett väldigt bra sätt att hänga med. För att komma tankarna i kapp. Och ibland, för 3 veckor sedan så hände det att jag såg en stig som jag aldrig hade sett. Och så plötsligt så fick jag utsikt och då kände jag att jag hängde med extra mycket för att jag hade varit uppmärksam och kunde upptäcka något. Och det är samma sak när man ska upptäcka något i allting som händer. Man ska se en liten stig, man ska se ett sammanhang. Så att på så vis tror jag att jag hänger med. Det var ett mycket vackert svar. Jag vet inte om det var vackert, det var vad jag kom på just nu. Jo, det var mycket vackert. Take it from me. Kära dom, det är platser här framme. Du får gärna sitta och så länge du vill. Sen kan du också gå när du vill. Vi är mycket flexibla här. Vi är flexibla. Du får gärna sitta. Ja. Nästa fråga. Okay. Men fråga, vad ska de fråga om? Det är väl jättesvårt. Okay, här sitter jag då så ska man hitta okay, på jag tar en fråga här. Jag tar en fråga. Du ska inte sitta och skrämma publiken här. Du skrämmer publiken. Jag tar en fråga. Det är ju inte bara som så att du läser böcker, men du skriver också böcker. Ja, men det var länge sedan. Tyvärr har jag inte skrivit några böcker på alldeles för många år. Okay, men alltså det är ju som så att man gör undersökningar. Det har till exempel visat sig att hälften av USA:s befolkning vill gärna skriva en roman, och det är USA:s befolkning, right? Så det måste ju liksom ligga på 65-70% här i Sverige. Du tror inte det kan vara konstant rent procentmässigt över hela världen? Ja, att det är något universellt behov. Ja. Men nej, jag vet inte. Du har gjort, och du har inte bara skrivit en roman, du har skrivit 3 romaner. Nej, 2, den tredje blir refuserad. Den var faktiskt jättedålig. Den har kommit bort. Okay, jag har försökt läsa den igen för att se om den var värd att bli refuserad, men den har försvunnit. Den har försvunnit från alla datorer. Den har också papperskopierna har försvunnit, så jag kommer aldrig få veta varför den var så dålig. Men jag är helt säker på att den var tillräckligt dålig för att bli refuserad. Jag skrev den för snabbt. Okej, du skrev den för snabbt. Ja. Jag känner till det där. Jag känner till hur det är när man skriver för snabbt. Nu kan man ju gå in och korrigera efter. Nej, det var fel på idén. Jag kände mig liksom det skulle gå fort. Det hade gått bra med de första böckerna. Skulle gå snabbt med en tredje bok. Jag tror bara att den var ett fiasko. Okej. Okay. Ja. Vilken bok i ordningen var det här? Nummer 3. Och det var nummer 3? Okay. Ja, för att den första romanen jag skrev, den blev också utgiven. Och den är inte pinsam alls. Den är ganska bra faktiskt. Och den heter... En trollkarl vittnar inte, men den är liksom 22 år gammal. Det var en annan Louise som var jätteung och hade långt hår och var 26 eller något sånt. Nej, nu ska vi inte in i intima detaljer här. Om du frågar, det är som intervju, plötsligt så kommer man till de intima detaljerna. Måste du ja, men ålder är väl någonting annat. Alltså, om du ska sitta och tala om din ålder, ska jag också tala om min ålder? Det har jag inte lust med. Nej, vi pratar inte om ålder. Nej. Fortsätt. Nej. Så den är bra, så att trollkarlen försvinner aldrig. Nej, vittnar inte.
Tålkarn vittnar inte. Nej, det gör den inte. Alltså, det är en deckare? Nej, den är förklädd deckare. Den utspelar sig i en park. Alltså, är det någonting... är det någonting som är förklätt till en deckare, eller är det en deckare som är förklätt som någonting annat? Alltså, Macbeth är liksom en deckare som är förklädd till liksom high literature. Eller är det omvänt? Det är definitivt ingen deckare. Den är alldeles för liksom poetisk och gåtfull. Det finns väl ett försvinnande, kanske. Men det var så länge sedan, jag minns faktiskt inte. Jag minns inte. Okay. Nej, det var jättelänge sedan. Vad är ditt förhållande till Edgar Allan Poe? Alltså, sådana där frågor tycker jag är jobbiga. Okay, jag tycker det är jättejobbigt. Vad är ditt förhållande till... nej, jag kan inte svara på det. Du ställer en fråga som är liksom så att... Jag kan inte svara. Det är för stort. Han har skrivit väldigt bra historier. Det har han gjort. Och jag har läst några av dem. Men det är inte så att jag, innan jag ska gå och lägga mig, ligger och tänker på Edgar Allan Poe. Och så är det den person som jag bär närmast mitt hjärta. Det är inte så starkt förhållande. Hur är det för dig? Har du någonsin arbetat som komiker? Jag vet inte. Jag jobbar ju på underhållningsredaktionen på radion. Det förvånade mig. Det förvånade mig. Alltså, det var Louise Epstein som var där i telefonen. Och så berättade Louise Epstein att det här mycket samhällsorienterade programmet... Som jag gör med Thomas Nordengren. Som du gör med Thomas Nordengren. Fyra dagar i veckan. Fyra dagar i veckan, ja. Fyra dagar i veckan. Någon gång på eftermiddagen. Någonstans mellan två och tre. Fyra. Tre till fyra. Ja. Kvart till fyra. Ja. Tre till kvart till fyra. Jag trodde att det låg under samhällsredaktionen. Men det är alltså under underhållningsredaktionen. Det är ett samhällsprogram, men vi förväntas att vi ska få människor att skratta någon gång i varje fall. Men det är ändå P1, så att det är ju inte hur tramsigt som helst. Men tycker du det är konstigt? Vad är underhållning, tycker du? Alltså, om det var Magnus Härenstam som satt och gjorde det där programmet, så skulle jag acceptera att det låg under underhållningsredaktionen. Ja, men inte om det är Thomas Nordengren, och absolut inte om det är Louise Epstein. Jag förväntar mig mer från Louise Epstein. Ja. Och var under underhållningsavdelningen. Men däremot så tänkte jag, när du sa det här om Poe, att det var väldigt skojigt. Det var väldigt skojigt. Att det liksom, men att det var liksom mer, att om det hade liksom varit da-da-da-da, alltså, så hade det kunnat vara liksom ett skämt. Som en av de här komikerna, det är väl populärt med de här komikerna som står där och de säger skojiga saker. Och så är det liksom, det är inte så mycket vad de säger, men det är liksom mer att det, liksom, det ska vara så da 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 da. Som till exempel Edgar Allan Poe har skrivit flera... Nej. Edgar Allan Poe har skrivit många väldigt bra historier. Jag har till och med läst en del av dem. Det var precis det hon sa, right? Och om vi hade varit snabba med skrattskylten där, för att, men om det hade varit på en comedyklubb, så det hade kunnat fungera. Men sen tror jag också att det här med humor, det kan ju, skrattar ni åt samma saker när inga människor skrattar åt samma saker? Eller hur? Vad säger du nu? Vi har pratat mer än 15 minuter här, så ja, att jag kan gå ner. Så ja. Så det är ju då, alltså, det är där man kan märka att jag inte är professionell, för hur rundar man av? Alltså, man säger tack. Det måste också vara alltså här har vi ändå viss flexibilitet. Man behöver inte runda av, man kan bara säga tack så mycket. Det var trevligt och nu öppnar baren. Eller jag vet inte. Louise Epstein. Banan är redan öppen. Vi tar 15 minuters paus.